Välkommen till ditt nya boende. Nu ska vi ta med dig på en kort introduktion till hur det fungerar i din nya lägenhet. All information hittar du också i din bopärm. Till din lägenhet får du nyckelbrickor, nycklar och postfacksnyckel. Porten öppnar du genom att hålla nyckelbrickan framför läsaren. Vid entrén finns en porttelefon som är kopplad till din egen telefon. Porttelefonerna har en tydlig display och navigeringsknappar för att besökare snabbt ska hitta rätt lägenhetsinnehavare. Du styr porttelefonen med din egen telefon. Efter ett samtal i porttelefonen trycker du en femma för att släppa in din besökare. Eller lägger på luren för att neka. Ditt postfack hittar du i anslutning till porten. Använd din separata postfacksnyckel för att hämta posten. Tidningshållare finns utanför din lägenhetsdörr. Cylinderlåset är av så kallad C10-typ och har två låslägen. Ett normalläge som gör att bara dina nycklar fungerar och ett serviceläge när arbete ska utföras i lägenheten. När du låser dörren utifrån så drar du först handtaget uppåt tills du hör ett litet klick. Sen låser du med nyckeln. För normalläge ställer du cylinderlåset rakt upp i klockan 12 när du låser. För serviceläge ställer du cylinderlåset i klockan 10. Låssystemet är skyddat och extra nycklar kan bara beställas av den låssmed som bostadsrättsföreningen har behörighetsavtal med. Brandvarnare finns i alla lägenheter. Kontrollera batteriet minst en gång per år. Vissa skåp och lådor har barnspärr. Du öppnar lådan genom att dra spaken under lådan mot dig. När du ska laga mat drar du ut fronten på fläkten. Då ökar luftflödet och fläktlampan tänds. Du kan dra ut fronten helt eller delvis. När du stänger fronten släcks lampan och luftflödet går ner till ett grundflöde som alltid är på. Spiskåpan rengör du med mild tvållösning och fuktad duk. Filtret bör rengöras 4 gånger per år vid normal användning. Det gör du genom att diska det för hand eller i maskin. Filtret sitter i spår och tas ut underifrån när fronten är i sitt yttre läge. Inga verktyg behövs. För att stänga av diskmaskinens vattentillförsel, vrid på vredet för avstängning. Vredet sitter på blandaren. Tryck på startknappen för att slå på induktionshällen. Sen väljer du önskad platta. Barnspärren slår du av eller på genom att hålla in nyckelsymbolen. För att hällen ska fungera måste du ha kastruller som är anpassade till induktionshäll. Så här startar du kyl och frys. Om du hör en ljudsignal, då trycker du en gång till så upphör signalen. Öppna fönstren genom att hålla in säkerhetsspärrarna. Du kan även öppna för att rengöra mellan fönstren. Det sitter 2 plastvred på fönsterkanten. Vrid dessa åt sidan så kan fönstren delas. Med termostaten kan du reglera temperaturen i rummet från 21 grader som är max och neråt. Undvik att ha soffor, gardiner och annat nära termostaten, annars finns risk att termostaten ger fel temperatur i rummet. Tvättmaskinens vattentillförsel stänger du av och på med ett vred som finns i anslutning till bänkskivan. Öppna luckan i nederkant på tvättmaskinen, skruva ur filtret och gör rent. Golvbrunnen har en urtagbar vattenlåsinsats. För att rensa den tar du bort golvbrunnsilen. Fäll upp bygeln och dra upp insatsen. När insatsen är urtagen kan hela brunnen göras ren. Dela insatsen genom att dra isär över- och underdel. Rengör delarna och sätt ihop insatsen igen. När insatsen sätts tillbaka är det viktigt att tätningsringen verkligen sitter i sitt spår. Annars kan avloppslukt tränga upp genom springan. Fukta tätningsringen med tvållösning så går montaget lättare.
Golvbrunnen bör rengöras regelbundet för att fungera på bästa sätt. Ventilen behöver rengöras med jämna mellanrum. Använd dammsugare och det lilla borsthuvudet för att hålla ventilerna vita och fräscha. I elskåpet hittar du huvudbrytare, jordfelsbrytare och automatsäkring. Vid överbelastning eller kortslutning faller vippan på automatsäkringen ner. Åtgärda problemet och återställ vippan. Om vippan bryter upprepade gånger gör du en felanmälan hos kundservice. Hushållets el mäts automatiskt och kommer på din avi tillsammans med din månadsavgift. I elskåpet hittar du även inkommande bredband och router. För att aktivera din uppkoppling och komma ut på internet behöver du kontakta din bredbandsoperatör. Routern har både trådlöst nätverk och möjlighet att ansluta via kabel till de olika nätverksuttagen för TV och bredband som finns runt om i lägenheten. Kontrollera först att routern är ansluten till ditt bredband genom den inkommande bredbandskabeln. Du ansluter routern till ett eller flera nätverksuttag genom att först koppla en kabel i routern. Sedan sätter du andra änden av kabeln i ett uttag i skåpet, där varje uttag har en unik siffra som motsvarar ett nätverksuttag i lägenheten. På insidan av skåpdörren finns en lista på vilka rum de olika numrerade uttagen sitter i. Nu är uttaget anslutet till bredbandet via routern och du kan nu koppla in din TV eller dator. När du vill använda ditt trådlösa nätverk så finns nätverksnamn och lösenord angivna på din router. Mitt Riksbyggen är det digitala navet för ditt boende. Här hittar du information från styrelsen, betalningsavier, status på felanmälningar, information från Riksbyggen och mycket mer. Vill du tala med oss ringer du kundservice. Öppet dygnet runt. Läs i din bopärm hur du loggar in. Välkommen. Vi hoppas att du ska trivas i ditt nya hem.